Hej och välkommen till en oplanerad promenad. Jag har hittat en stig som går rakt in i skogen här. Och jag vet inte var den leder. Jag tänkte att jag upptäcker den med er. Så jag vet ju på ett ungefär vart den kommer att ta mig, men jag kommer ju antagligen att bli överraskad. Jag har gått förbi den här massor av gånger på mina skogspromenader. Men jag har aldrig följt denna stig. Så idag får ni följa en stig med mig. Och jag vet inte vart vi ska. I övrigt mår jag bra. Hur mår ni? Det är lite kyl idag. Det är typ 12 grader. Och det är helg. Och jag har ju lite svårt för helger. Det händer ju att jag tidvis drar mig lite inför att starta helgen. Folk säger sådär, nu tar vi helg, säger de med sådär frejdiga, glada miner. Men för mig betyder ofta helg lite ångest, för att beroende på var vi befinner oss i familjen, vilka energier vi har liksom i övrigt. Om vi är otåliga eller frustrerade, någon av de andra är det, min dotter eller Nina. Får jag bara säga en sak om det här med min dotter. Jag säger ofta min dotter och sen säger jag Nina. Och ibland får jag brev där folk säger, varför säger du aldrig vad din dotter heter? Så här, jag har sagt vad min dotter heter väldigt många gånger tidigare. Men det finns väl en massa olika personliga orsaker till varför jag väljer att inte prata så mycket om henne rent praktiskt. Jag pratar ju om henne i den egenskapen att hon är min dotter. Men jag försöker låta bli att prata om vem hon är. Ibland slipper det väl ur mig. Därför att jag tycker att hon ska få välja själv. Och hon vill inte vara med i mina videos. Hon vill inte synas än. Och det måste hon få välja själv. Liksom. Jag har ingenting att säga om att visa upp sina barn i sociala medier och sånt. Jag har egentligen ingen åsikt som jag vill hålla på och skylta med. Jag vill inte gå till storms på något vis. Men eftersom hon så tydligt har sagt att hon inte vill, då känns det på något vis väldigt respektlöst av mig. Sen är det väl så att människor vet ju vad hon heter. Och jag vill inte bara låtsas som att hon inte finns eller att anonymisera henne på något vis. Men med det sagt, det är bara som en förklaring då. Nu har jag kommit fram till ett vägskäl. Vart ska jag gå? Dit? Eller dit? Jag tror jag väljer hit, för att dit, då kommer jag tillbaka igen dit jag började, misstänker jag. Så jag går här. Tänk om jag blir uppäten av en björn nu. Vad onödigt. Folk kommer säga sen, vad onödigt av dig, Henrik, att bli uppäten av en björn. Folk kommer gå förbi min björnrivna gravsten. För det är nämligen så också, att om jag blir uppäten av en björn här nu, så kommer min gravsten att prydas av ett rivmärke från en björn. Ja, men det är bara så jag väljer att ha det. Det är ingenting att hålla på och peta och kleta i, va? Utan låt mig bara få ha den gravsten som jag vill. Jag tycker att om man blir uppäten av en björn. Alltså jag vet att björn heter jäxter. Men just den här björnen är köttätare och en demonbjörn. Jag sker på ett konstigt humör idag. Huvudet är som ett litet som ett getingbo. Jag tänkte säga bibo. Men det är ju synonymt med bybo. Och mitt huvud är inte som en bybo. Även om jag bor som i en liten by, kan man ju säga. Ja, nu vet jag inte vad jag skulle säga. Det här är ju väldigt spännande alltså. Jag har gjort det här i Vandra med Henrik en gång. Att jag bara gick längs med en stig jag inte visste vart jag skulle. Nu gör jag samma sak. Jag bor ju nära ett naturreservat. Och då är det ju ofta så här att jag hittar stigar som jag kanske har sett flera gånger, men som jag aldrig riktigt har följt. Så det är spännande, det är det.
Människor säger överhuvudtaget ganska ofta till mig att jag borde bli mer privat, mer personlig. Och jag tycker det där är jättespännande. För jag vet ju själv hur det är. Man vill ju se mer och mer. Om man börjar följa någon som intresserar en av olika anledningar, så vill man ju se mer och mer av den personen. Man vill komma den så nära som det bara går. Men min erfarenhet är att när det sker, att man kommer den så nära att man är nära, då blir det inte lika intressant längre. Det är min erfarenhet av det. Och den kan ju vara fel, men det är min erfarenhet. Och jag försöker hålla balansen där. Sen har jag ett problem. Ett problem ur synvinkel. Och det är att varken Nina eller vår dotter är särskilt sugna på att vara med lika ofta som jag hittar på att göra grejer. Nina är med ibland, hon tycker det är kul. Och jag tror att Nina egentligen skulle vilja syssla med innehåll som jag gör. Men hon fungerar inte som jag. Hon har mer prestationsångest, fast hon är typ den duktigaste jag känner. Eller duktigast var fel ord. Skickligaste jag känner. Hon skapar liksom underverk. Och jag är så glad att jag är ihop med henne. För den dagen apokalypsen kommer, då kommer hon att vara det enda skälet till att jag överhuvudtaget överlever. I förekommande fall. Kolla det här trädet. Wow. Det lät när det föll, oavsett om någon var här eller inte. Ja, men då kan det hända att jag ibland känner mig lite... Jag vet inte vad som är för privat. Det här kanske också är det. Alltså det här att bara gå och prata utan att ha något att säga egentligen. Och lämna ut sig själv och sina känslor. Det kanske är alldeles för privat. Det är kanske det som är det farliga privata att dela med sig av. Jag vet inte. Men jag tycker ändå... Jo, men det var det jag skulle säga. Min dotter vill ju inte vara med. Och jag menar inte så här, säga det som något så här... Fan, min dotter vill inte vara med. Hon känner sig lite obekväm att synas i video med sin pappa. Och det kan jag verkligen förstå. Det är så lätt för mig då, som har levt med en kamera i ansiktet hela mitt liv egentligen, ända sedan jag filmade mig själv första gången och blev hooked på 80-talet. Men för henne är det annorlunda. Hon är uppvuxen med 2 föräldrar som båda 2 är offentliga i perioder i livet. Men det gör ju också att jag kan inte bara så här ta upp kameran och filma när vi äter frukost och så, för då blir de obekväma, det vill inte de. Våran dotter vill inte synas av sina personliga skäl, och Nina, hon vill kanske inte, vet jag, sätta på sig något snyggt. Eller inte vet jag, ha något roligt att säga. Och det behovet har inte jag. För att jag har bestämt mig för att det här är vad du får. Och jag tänker köra den här arbetsmetoden så länge det räcker. Trots att jag får höra hela jävla tiden, ursäkta uttrycket, att jag måste nischa mig, att jag måste bli mer om jag ska vara en person som delar med sig av sitt liv så här, så måste jag bli mer privat. Alltså, här är jag, familjen, och nu ska vi åka på lekland och sådär. Dels det, eller du måste bli... Vad är du egentligen? Är du en sömnperson? Är du en sömnguru? Då ska du bara hålla på med sömn. Ursäkta fåglarna, kan ni vara lite tysta här? Jag försöker spela in en YouTube-video. Oj, vilken mysig plats. Sorglig också, för det är ju ett kalhygge. Okej, vi ska få se. Jag ställer
kameran på en stubbe här, så går jag runt och så får kameran följa med mig. Så får vi se hur långt ni hänger med. Är ni med? Är det någon som har lagt en handske? Jag vet inte varför jag berättar det, men... Det var ganska fint här, tycker jag. Okej. Här väljer jag att avsluta resan. Alltså nu lät det jätteödesmättat. Jag menar inte på något dramatiskt vis. Jag menar bara, här slutar jag videon. Jag trycker på stopp på videon och så går jag vidare. Och kanske hittar jag hem. Kanske hittar jag inte hem. Eller vill ni följa med förresten hela vägen och se om jag hittar hem? Men jag tänker det blir för lång video. Okej, nu är det så här då. Nu kan du välja att stänga av här. Så gör vi. Från och med nu. Det här är slutet på videon. Och bonusinnehållet börjar nu. Okej? Så är det här bra? Är det dåligt? Jag vet inte. Så här är slutet. Nu tar jag bort ansiktsföljningen. Så. Och sen så går jag ur bild. Och så är jag borta i 3 sekunder. Och under de 3 sekunderna så kan du som känner att nu är videon klar för mig. Vad mig anbelangar. Algoritmmässigt är det här inte intressant längre. Då kan du stänga av. Och så kommer jag tillbaka till dig som är intresserad. Hej så länge. Nej men, jag stängde ju av ansiktsspårningen. Okej, jag gör så här då. Hej hej. Hej igen. Hej ni 3 som är kvar. Nu går jag vidare. Det var det här jag menade, att det var en sån fin liten gullig plats. Har vi otur nu, eller tur, beroende på hur man ser det innehållsmässigt, så får jag sällskap av 2 cyklister, en mamma och ett barn. Alltså jag vet ju inte i formell mening om kvinnan är en mamma till barnet eller en mamma överhuvudtaget. Okej. Nu går jag vidare som synes och stigen ser ut så här. Den har ändrat karaktär. Och nu kommer de, cyklisterna. Jag går upp här. Så de får cykla förbi mig. Så, går vi ner igen. Nu är den lite mer mörk och ogästvänlig. Titta här, det här tycker jag är så vackert. Med de här oförsonliga ska jag inte säga. De är oåtkomligt i sin trollskhet. För att använda ord som inte betyder någonting för någon. Hela mitt liv har jag känt mig så otroligt fascinerad av såna här mossklädda, blottade rötter, döda trästammar och stillheten i de här platserna som finns här, även om fast vi inte tänker på dem. Även fast det inte är någon här så finns de här liksom. Jag känner lite att jag måste skynda på så att inte det här blir en för lång video. Tjänar han pengar på det jävla skräpet han håller på med? Tjänar han verkligen pengar på att gå omkring och filma sig själv som en Gutta Perkaboll i skogen? Det är ju inte vettigt det han håller på med. Nej, jag tjänar inte så mycket pengar på YouTube.
Jag tjänar ungefär 700 kronor i månaden på YouTube. Om ens det. Så det är ju inte något att skryta om. Det är ingenting som, nej, jag kommer inte att göra en video där det står äntligen kan jag leva på YouTube. Det är tur att jag har Somna med Henrik, brukar jag ibland tänka. Men det ger ju mig tid att göra såna här grejer då. Vilken lyx. Och testa och se vad det här ger för någonting. Åh, kolla här. Nutidsmänniskan ute i skogen blir helt fascinerad av ett gammalt nermonterat jakttorn som står uppe på en kulle här. Alltså det är inget märkvärdigt, jag kan inte klättra upp i det eller någonting. Jag fattar inte varför jag reagerade så starkt. Vet inte ens om det syns. Syns det? Jag ser inte. Där. Ja. Jag har åtskilligt att lära mig. Överhuvudtaget. Ja, jag vet fortfarande inte vad jag är. Ett kalhygge till. Men det är gammalt kalhygge. Det var ett tag sedan någon var här. Så det här är väl antagligen inte en del av naturreservatet. Utan helt enkelt mark som då används tidvis. Nu står jag inför ett dilemma. Kolla. Här vet jag inte var jag ska gå. Ja, det gick ju bra det här. Jag känner fortfarande inte igen mig. Det här är otroligt spännande. Jag har faktiskt gjort precis ett sånt här avsnitt av Vandra med Henrik. Ett väldigt tidigt avsnitt av Vandra med Henrik. När jag låter mig själv gå vilse så här med flit. Det här är ju... Det här ska jag göra som ett tema, tror jag. Att jag låter mig själv gå vilse på olika platser. Det här är ju en mjuk start eftersom jag ju vet vad jag är. Alltså det enda jag behöver göra är ju att ta fram min telefon. Så kan jag ju se på GPSen var mitt hus ligger liksom. Men kanske att man kan göra något annat återkommande sådär. Att jag åker någon annanstans och låter mig själv gå vilse. Det kan ju vara en stad också. Har ni förslag på vad jag kan gå vilse? Skriv i kommentarerna. Eller skriv till mig. henrik@somnamedhenrik.se. Jo, nu vet jag vad jag är. Kolla här. Jag vet vad jag är. Nu är jag ute tillbaka till vägen igen. Här går den gamla landsvägen. Jaha, okej, så jag har gått... För här går jag ju då varje dag nästan. Den här sträckan passerar jag nästan varje dag. Springer eller går. Okej. Då är jag hemma. Nu vet jag vad jag är. Vilsenheten är över. Och den här videon lika så. Och ni som stannade kvar, ni ska ha tack för att ni var med hela den här vägen. Puss och kram. Vi ses snart igen. Hej då.